Jag heter Polly. Jag heter Nils. Och ni spelar? Maja. Och Lasse. I ett nytt mysterium. Precis. Vad handlar det om? Mysterium är ett skorpionens gåta. Och det handlar om en ny skurk, eller tjuv, i Valleby som håller på att göra lite olika sorters stölder. Som vi då ska försöka lista ut vem det är. Hur går det i jobbet då? Det är ganska bra. Jag kommer ganska långt och... Vad ska man vill säga? Hur är det att spela in film då? Det är jättekul tycker jag. För det är ju andra gången i Lasse Maja. Verkligen. Mm. Väldigt kul att vara tillbaka och vara tillbaka här i Alingsås där vi spelar in. Jag tycker det är väldigt kul. För det mesta. När man spelar in. Tycker du det också? Ja, jag tycker det är kul när man spelar in och träffar samma person ganska länge.